I believe. They ran the pole there. Oi! What the that? Oh my god. Ja, jag skickar sönder där. Spring. Du är nog kört. Eller varför är du sönder kvar för? De är fem spärs bort. Ah, jag känner inte, jag har inte spring där. Jag bara fortsätter. Jag kanske borde peka hjälp av dig. Yeah.